Det finns en inbyggd funktion i Word för att få dokument upplästa. Den finns både i Word som skrivbordsapp och i Word Online. Men det finns lite fler möjligheter och inställningar i Word Online, så det är där jag tänker visa den. Du hittar den här funktionen genom att gå till fliken Visa och klicka på Avancerad läsare. För att få en uppläsning direkt med standardinställningar behöver du bara klicka på den gröna Spela upp-knappen. Drottning Elisabeth och hennes korgis. Ett miljöperspektiv. Men det finns många fler inställningsmöjligheter och jag tycker verkligen att du ska ta dig tid och prova dig fram till att hitta de inställningar som funkar allra bäst för dig. Bredvid spela-knappen finns möjlighet att ändra uppläsningshastigheten och välja vilken röst du vill ha. På textinställningar uppe till höger kan du välja hur du vill att texten ska se ut för att passa dig. Personligen så gillar jag att ta bort det ökade avståndet och att minska textstorleken några steg. Då tycker jag att jag får lite bättre överblick. På knappen för läsinställningar finns några riktigt bra funktioner. Först och främst så kan du välja om du vill ha ett radfokus. Då skärmas det mesta av texten av och det blir lättare att fokusera på det du läser. Om du vill ta bort radfokuset så klickar du på läsinställningar igen och slår av reglaget. Knappen för bildordlista är knappast till någon nytta när du läser akademisk text. Den funkar bättre med vardagliga ord. Jag tar och stänger av bildordlistan. Översättningen fungerar däremot riktigt bra och här finns många språk att välja mellan. Om du väljer översättning ord för ord så fortsätter texten visas på originalspråk och du kan klicka på ett ord för att få en översättning till det. Du kan också få hela dokumentet översatt på ett litet kick genom att gå till läsinställningarna, välja språk och välja att du vill översätta dokumentet. Den här översättningen är alltså kopplad till uppläsningen och om du nu klickar på spela-knappen så får du texten uppläst på ditt valda språk. Queen Elizabeth and her corgis, an environmental perspective. Däremot går det, så vitt jag vet, inte att spara översättningen. Om du behöver en översättning som du kan spara eller infoga i ett dokument så går du ur avancerad läsare. Och sen behöver du gå till fliken Granska. Och här hittar du funktionen för översättning. Funktionen för uppläsning finns även i skrivbordsappen av Word och även där hittar du den på fliken Visa. Och slutligen ska jag säga att om du läser ett Word-dokument som är inbäddat i Canvas så finns inte de här funktionerna. Du behöver ladda ner dokumentet till din dator och om du vill ha alla funktioner jag har visat så behöver du också ladda upp det till din Word Online. Däremot finns funktionen på en del andra ställen i Canvas. Framförallt om din lärare har lagt in text som sidor. Håll ögonen öppna om du har knappen Avancerad läsare i ovankanten. Om den finns, då har du exakt samma funktion där.